Du står nu i en sal, som en slottssal, full med massa vackra dörrar runt omkring. Ståtliga, unika dörrar, portar av olika slag. Kan du förnimma de här dörrarna? Ja. Det finns en dörr där som sticker ut lite mer än de andra dörrarna, som du känner en dragning till. Kan du se den? Jättebra. Då vill jag be dig att gå fram till den här dörren. Ställ dig så att du ser den enkelt. Berätta för mig hur den ser ut, vad du ser. Den är som en guldport med lila snirklingar inne. Ungefär som till ormar som går kors och tvärs i lila och guld. En dubbelport. Jättefint. Finns det några handtag på dörren? Ja. Känns det som att dörren går inåt eller utåt? Utåt. Utåt. Känner du dig redo att gå in genom den här dörren? Ja. Jättefint. Jag vill att du tar tag i handtaget. Öppna dörren och ta 5 kliv rakt in. Berätta för mig det första som dyker upp. Moln. Moln, jättefint. Nu ser dig omkring, känner dig omkring, använder alla dina sinnen. Kan du se någonting annat där bland molnen om du tittar runt? Personer. Personer, jättebra. Känns det som att de är mänskliga? Eller känns det som att de är mer ljusvarelser? Kan du beskriva de här personerna? Mer änglar Änglar, jättefint. som sitter på moln. Jättefint. Vill jag att du går fram till de här änglarna nu. Ställer dig framför dem. Hur många kan du se? 4. 4 stycken. Är det någon av dem som sticker ut lite mer, drar din uppmärksamhet till sig lite mer? Eller är det samma för alla? Den andra. Den andra från vänster. Jättefint. Du går fram till den här ängeln. Ställer dig framför.
Beskriv hur den här ängeln ser ut. Hon har guldhår. En vit särk. Jättefint. Klara ögon. Lugn. Jättefint. Vill jag att du nu pausa där, så vill jag att du zoomar ut från dig själv så du ser dig själv uppifrån. Och så zoomar du in på den här ängeln nu, så att du blir den här ängeln. Talar genom den här ängeln. Hejsan. Hej. Hej. Vad heter du? Ditt namn kommer framför dig nu. Alena. Hej. Alena. Jag kallar dig för Alena. Känns det rätt? Ja. Jättefint. Alena. Vill du berätta för oss varför Oskar har kommit till dig idag? Han kom för att få veta om sig själv. Jättefint. Jag känner den energin, den är väldigt stark. Fint. De här frågorna som Oskar har skrivit upp idag, är det meningen att du ska svara på dem? Ja. Ja. Jättefint. Skulle du vilja säga någonting till Oskar innan vi börjar med frågorna? Han är på rätt väg. Jättefint. Och han har svårt att lita på sig själv. Till och med nu så kan det vara så att han undrar om det är jag eller han som säger detta. Ja, det är helt normalt. Men vi kan ju båda försäkra honom om att det är Alena vi pratar med just nu. Ja. Ja. Även om det känns som att det är någonting han hittar på, så är det faktiskt direkt från dig, eftersom att det inte är någon skillnad på tankar, fantasi eller det som kommer från högre väsen. Det är bara, den enda skillnaden är ju egot som står i vägen. Ja. Ja, precis. Men nu är egot borta, så nu kan vi prata i lugn. Så Alena, känns det okej om vi börjar med frågorna?
Ja. Jättefint. Vi börjar med hans existens. Vad heter han på riktigt? Det var hans själsnamn. Det kommer framför dig här nu. Adrivario. Kan du upprepa? Rivario. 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 Jättefint. Är det här det högre jagets själsnamn? Ja. Ja. Jättefint. Var kommer Rivario ifrån? Pleiaderna. Pleiaderna. Jättefint. En själsbroder till mig alltså. Härligt. Det känns. Han frågar om sina guider här. Men jag tänkte att vi kanske tar dem om en stund. Och så går vi vidare med frågorna. Yes. Yes. Vad är syftet med Oskars existens? Han kom hit för att hjälpa. Mm. Han ska hjälpa mänskligheten att hitta tillbaka till sitt hjärta och sanna varande. Mm. Det är han som allra bäst på. Mm. Han utstrålar kärlek. Mm, verkligen. Det är kärlek han kan ge. Mm. Då kommer vi in på nästa fråga som är, vilken är det absolut bästa tekniken för att släppa hindrande trossatser? På djupet. För att kunna släppa trossatser så måste du kunna se dem. Och för att kunna se dem så måste du först och främst veta att de är trossatser. Mm. Och när du vet att de är trossatser och du vet att en trossats är precis lika giltig som en annan. Och att trossatser egentligen bara är en connection till en dimension, till ett fält, till en verklighet. Och att det finns lika många verkligheter som det finns atomer i universum. Mm. Då förstår du också att du kan släppa den trossatsen. Mm.
Och i den förståelsen så blir det automatiskt att när du ser och förstår att det här är vad jag tror om mig själv och du känner det. Du vet att det är sant genom att du har den känslan. Det är då du också kan fråga om att kan jag få släppa det här? Jag har förstått varför jag valde det. Och nu så släpper jag det för att få se en större del av verkligheten. Vidga min vy på helheten. Jättefint. Kan han ta hjälp av de fyra frågorna här? Vilka fyra frågor? Är detta sant? Kan jag veta att detta verkligen är sant? Hur känns det om jag tror på den känslan att det här är sant? Hur känns det att tro att den här känslan aldrig har funnits? Slut. Gå vidare till nästa fråga. Hur ska han släppa all kontroll och kapitulera totalt i vad som är? Som accepterandet för nuet. Accepterandet av känslor och förstå att man kan ta sig till ett nytt tillstånd genom att acceptera. Förlåta. Vad ska han göra för att kunna lita på sig själv fullt ut? Ge sin gåva varje dag. Ge en liten del av sig själv varje dag. Som vi var inne på. Sätta upp det som ett mål att dela med sig en del av det han har förstått. Och se att den delen kommer komma tillbaka till honom. Och det hänger ihop med hur han stärker sin självkänsla också. Ja. Och så nästa fråga, vad han ska göra för att känna mer lätthet och glädje i livet, tror jag också vi har fått besvarat. Ja. Just tona in sig på de högre energierna, oavsett han vet hur han känner sig i varje tillstånd. Han vet att för att få tillgång till såväl som intuitioner samt en expanderad förnimmelse av
av universum, så är det ett högre känslotillstånd av kärlek, av glädje, som han bara behöver tona in sig på. Men det är ett val. Vad som är kruxet är för att vi alla oftast förväntar oss att någonting ska ske för att vi sedan ska få de känslorna. Det vill säga, vi går och tittar på verkligheten som att hoppas det händer någonting spännande just nu, så jag kan få känna det här. Istället för att jag känner just nu det här, vilket gjorde att jag upplevde det här. Aspirationen är alltid den högre kärleken och glädjen. Men förstå självklart att när smärtan och sorgen finns där, så finns den där av en anledning. Och den finns där av den anledningen av att du tror på en sak som inte är sann. Och när du släpper den tron, så släpper du den sorgen. Då höjs din vibration totalt genom allt. Och inte bara din, utan även världens. Fint. Tack för den. Hur ska han hela sitt inre barn och hitta tillbaka till glädjen i sitt liv? Göra någonting spontant, roligt och lite utmanande varje dag. Vara i glädjen och se hur världen svarar mot det känslotillståndet. Gå ut i mod och se hur belöningen kommer. Släppa idén om att vissa saker bara är på ett visst sätt. Det är bara vår egen föreställning om det. Hur ska han slippa bry sig om vad andra tänker om honom? Och fokusera på att ge sin gåva. Det han tror om andra är det han tror om sig själv. Om han bryr sig om vad andra tycker, så bryr sig andra om vad han tycker. Om han har en idé om hur andra bör vara, så kommer andra ha en idé om hur han bör vara.
När han släpper sin idé om att andra är precis som de är, så släpper de sin idé om att han är precis som han är. Nästa fråga är hur han ska få tillbaka motivation och livsglädje. Jag vet, vi har varit inne på det också. Jag vill lägga till någonting där. Glädjen i nuet och att göra det aktiva valet att ständigt sträva till ett högre känslotillstånd. Att utöva sin viljestyrka, inte bara för sig själv, utan viljestyrkan, att han gör det också för att kunna ge ännu mer av sin gåva till andra. Bära det med sig. Varje dag är en ny dag för att kunna göra det. Och utöva den viljestyrka som vi har begåvats med för att ta sig till det tillståndet, för i det tillståndet så blir allt möjligt. Hur ska han våga vara sig själv? Att våga någonting bygger på att det finns en rädsla för någonting. Och att det finns en rädsla för någonting är det i själv en illusion. Att vara sig själv är en process som för dag går mer och mer mot helheten. Självet, själen, anden är enhet. Att våga vara sig själv är att våga se alla delar av sig själv. Bra såväl som dåliga. Att acceptera dem. Vilka händelser i mitt liv har varit så smärtsamma så jag valt att glömma dem? Ja, han vet dem när han följer känslan. Och de händelserna kommer att visas för honom i rätt tidpunkt. Han kommer att komma ihåg dem i rätt tidpunkt. Men han behöver fokusera på att ge av sitt ljus och en tid för reflektion
kommer att komma. Men just nu så är det en tid av expansion. Nästa fråga är: vilka trossatser och historier intalar jag mig själv som får mig att vara fast där jag är? Det är väl lite det vi har varit inne på här om tro, dessa trossatser. Det här är ju hans livsarbete och det är en illusion i sig. Att vi är fast där vi är. Fastheten är en känsla. Ju djupare du faller i en känsla av separation, desto mer fast känner du dig. Ju högre upp du kommer i en känsla av enhet, desto friare känner du dig. Jättefint. Vi går över till nästa kategori här. Eventet. Behöver Oskar förbereda sig på något sätt före eventet? Bara i ljuset. Varje dag gör det aktiva valet. Att vara i ljuset. Att ta sig dit. Även om det finns en idé eller känsla av separation. Och för varje del, varje gång när han tar sig dit, så blir det lättare och lättare att vara i den delen. Jättefint. Och när det väl sker så kommer han vara redo. Hur kan han bäst guida sin familj och nära och kära genom eventet och kraschen? Närvaro. Medkänsla. Förståelse och aktivt lyssnande. Fri från dömande. Förstå att det är precis som vilket barn som helst som behöver sin förälder för att känna sig tryggt. Vara i sitt ljus. Och när de ser hur trygg han är, så blir de trygga. Ett barn speglar sina föräldrar. Även om föräldrarna är omedvetna om det. Vad som nu sker är att barnen blir sina föräldrars föräldrar. Fast medvetna sådana. Det var valet vi gjorde när vi kom hit. Att hålla space. Att
för familjen, för nära och kära och för världen. Jättefint. Nästa fråga är: när kommer eventet att ske? Stora ljusvågen. Väldigt snart. Ni ser redan tendenser. Vi är redan i den tidpunkten. Världen verkar kaotisk, men det är bara strukturer som bryts ner. Återigen, vikten är inte att fokusera på när och att det är just då. Vikten är att leva det här och nu. Som att det redan sker. Om det så är en fysisk event eller ljus eller en fantastisk energi, så återigen i vår illusion om att det inte sker just nu som gör att det inte sker just nu. Det kanske redan har skett i en annan dimension. Eller det har redan skett i en annan dimension. När vi släpper längtan efter det. Och agerar. Och är. I det. Då sker det. Och sen hur det fysiskt manifesteras. Blir ungefär som att gå på en biosalon. Och bara få observera. Men glädjen kommer i att vara i ljuset. I sitt syfte, i sin tillit. Och njuta av livet. Jättefint. Nästa fråga är: vad kommer hända med mänskligheten efter eventet? Vi är redan i den transformationen. Vi kommer bli mer och mer hela. När i takt med att vi blir hela så blir vi mer och mer transparenta.
Det blir enhet. Det blir förståelse och igenkännande. Det blir samverkan. Det blir på nytt födelse. Det blir en global vision om ett nytt kapitel i mänsklighetens historia. Ett galaktiskt samhälle. Det är vi redan. Vi har bara inte sett det. Vi går vidare med Oskars frågor här. Globalt sett. Hur ska vi människor bäst leva för att känna oss lyckliga och tillfreds med oss själva? Förstå att vi är skapare. Skapare av vår egen olycka såväl som lycka. Ta ansvaret. Ansvaret för vad som sker. Förstå att det som sker sker för oss. För oss att bli mer hela. Att det inte finns någon separation. Det finns bara enhet. Och ju mer du vill se den här enheten, ju mer måste du släppa idén om att du lever i illusion eller lever i separation. Jättehänt. Nästa fråga är: vad är mänsklighetens sanna historia? Ganska bred fråga. Ganska bred. Delar av glädjen och njutningen är att få känna vad är det som är sant och vad är det som är inte sant. Delar av njutningen av varandet och att gå tillbaka till källan är att få lägga sitt eget pussel. Nästa frågorna är ju inom det här området. Jag ställer dem så får du svara om du vill. Hur skapades vi och hur kom vi hit? Och varför gjorde vi det?
Kom hit för att uppleva hur det är att våra sinnestillstånd och känslor tar sig fysiskt uttryck i alla former. Se hur det sker och hur våran egen föreställning, förmåga skapar världen vi ser framför oss. Njutningen av att med sin egen intention få skapa någonting, vad den är. Vet att jag gjorde det där. Se hur alla vibrationer gjorde att det blev till. Att som högre varelse får njuta av en fysisk verklighet. Och i den glömska också få känna hur det känns när du väl kommer tillbaka till ursprunget. Och de två frågorna i det var också att hur skapades vi och hur kom vi hit? Finns det några svar där? Svaret finns inte i en religion utan i alla. Alla pratar om samma sak. Det svaret får vi när vi tonar in på vår intuition. Som sagt var, på samma sätt som ett mål är fantastiskt när du strävar mot det, men när du väl är där så är det inte lika intressant. Samma sätt är det att steg för steg erfara förståelsen för världen. Men när du bara är där, så är du bara. Det är inte att det inte är en världssträvan i sig, utan snarare att resan är en del av njutningen.
Du blir aldrig klar. Nästa fråga är, hur blir vi hela, rena och kärleksfulla varelser igen? Att släppa våra dömanden gentemot varandra. Se att varje människa är hel och komplett som hon är. Våra idéer om hur saker och ting ska vara eller inte är, är vad som håller oss fast i illusionen av att vi inte är hela. Jag har en idé om hur någon ska se ut, vara eller bete sig för att på något sätt passa in i en idé om hur världen eller samhället är. Men ju mer du går med på den här illusionen, desto mer separerad blir du. Delar av det viktigaste är att förstå vilka historier som du redan gett ditt godkännande till omedvetet. Och släppa dem. Och när du gör det, förstår du, det var bara historia. En historia som du kan skriva om utefter den föredragna verkligheten du vill fortsätta leva i. Mycket fint. Mycket fint. Hur aktiverar vi hela vår DNA? Det är en successiv transformation. DNA styrs av dina trossatser. Dina trossatser utgör ett filter jämt emot din verklighet, såväl jämt emot din inre verklighet. Du kan släppa igenom mer energier genom att ta bort filtret. När du släpper igenom det filtret, så kommer DNA aktiveras inre. Ja, det kommer ge sken utåt. Vackert. Mm.
Nästa fråga är, vad ska vi göra för att aktivera våra magiska krafter? Magi finns både svart och vit. Vägen vi väljer nu är att gå mot det vita. Men det svarta har också funnits. Ju mer ren du blir, desto lättare kommer du se att de förmågor som du önskar aktivera kommer att aktiveras. Men strävan eller frustrationen av att känna att jag inte är där är just det som håller dig borta ifrån att det sker. När aspirationen blir bara att det är den du är och att det inte är någon strävan. Det är då du öppnar upp för dessa krafter. Och de kan bara komma när du är i ljuset. För de är för kraftfulla för egot att klara av. Jättefint. Det krävs ett ansvar. Ett ansvar för sig själv såväl för mänskligheten. Du använder dessa krafter inte för din egen vinnings skull. Utan för alla människors skull. Vad borde varje människa göra på morgonen för att höja sin vibration? Det aktiva valet att inte vara i affekt av verkligheten. Utan välja ett högre tillstånd. Om ett lägre tillstånd infinner sig, ha nyfikenhet kring det istället för frustration för att det finns där. I nyfikenheten så finns kraften för transformation. Därigenom så finns en acceptans som lyfter dig till en högre nivå. Jättefint. Nästa fråga är,
Är jorden ihålig? Hur ser en cell ut? Bra Vi fråga. lever i en holografisk värld. Ju mer vi studerar en atom, desto mer förstår vi att det finns någonting inuti. Varje cell har sina processer. Jorden har ett cellmembran. Hon har alla andra. Viktiga ingredienser. För att hon ska fungera. Ett inre ekosystem såväl som yttre. Är det inre det som kallas för Agartha? Jag har många namn. Men ja. Och de lever i en annan dimension än vad vi gör. Det finns många dimensioner som existerar samtidigt. Men det finns de av oss som vi kan se. Eller som mänskligheten kan se i den dimensionen de är i nu. Och de processer som vi skapar på utsidan tar de hand om på insidan. Det är ett samspel fast vi inte kan se det. Det sker på universell nivå. Sker det ett event? Nu lägger jag till den här frågan. Sker ett event inne i jorden precis som det sker ett event i den yttre jorden? Absolut. Alla delar i en process är viktiga. Jorden har sitt DNA såväl som mänskligheten. Solen ger jorden information. Det filtreras genom membranet och kommer in i kärnan. Transformation sker inifrån och ut.
Jättefint. Nästa fråga är: vad ska vi göra för att sluta åldras och behålla evig ungdom? Ålder i sig är en illusion. Det är en ett erkännande eller det är ett antagande, eftersom världen ser ut så här så kommer även jag se ut så här. Det är att ge sitt godkännande till att tiden existerar. Det är att ge sitt godkännande till att tid gör att min kropp förstörs. Det är att ge sitt godkännande genom vår egen kommunikation till andra. Det är så här det är. Det är en kollektivt köpt illusion. Att så här ska det vara. När den illusionen släpps, så väljer du själv. Men det är din egen frustration och strävan efter ett perfekt yttre som håller dig borta ifrån ett perfekt yttre. Alla de känslor, dömanden och tankar är det som manifesteras på fysisk nivå i kroppen. Släpper du dessa, så släpper du även navelsträngen till den här manifestationen. Fint. Det tar oss till nästa fråga, som också är en fysisk manifestation. Hur ska jag göra för att läka min syn och få tillbaka glansen och vitaliteten i mitt hår? Våga se långsiktigt. Mänskligheten i en svunnen tid såg 7 generationer framåt. Vad som sker i dagens läge är en kortsiktighet på 3 eller 4 år, beroende på vilket land du är. Dessa tider är enormt korta sett till jorden som mänsklighetens historia.
Därför så, när du vågar se framåt, när du vågar se längre, inom dig, planera längre, och lita på att du valde rätt. Då kommer det manifesteras på fysisk nivå. Då vågar du se längre även då. Du valde att se kort. För verkligheten. Kändes läskig när du kollade på den långsiktigt. Så det är bra mycket härligare att vara nära än vad det är att vara långt borta. Det var det du valde. När du blev närsynt. Håret är knutet till känslorna. Släpp kampen inom dig. Släpp idén om att det ska se ut på det ena eller andra sättet. Önskan finns redan där. Du släpper strävan. Så kommer det fysiska att följa efter. Fint. Det var de frågorna vi hade. Och sen hade vi en fråga som vi hoppade över. Jag tänkte kolla om det finns några guider med oss idag som vill tala med Oskar. Ja. Då kan jag fråga dig innan vi lämnar dig. Har du något mer att tillägga? Några visdomsord? Eller någonting till Oskar? Eller till mig? Det är er gåva. Bägge två. Lita på att det är människor som ska komma till er, kommer till er. Det finns ingen anledning att sträva. När ni är i ljus, då kommer det ske automatiskt. Tack.
Då ber jag dig att zooma ut från ängeln här. Och så zoomar vi in på den här guiden som vill prata med oss idag. Hejsan. Hej. Hej. Vem har vi med oss idag? Guiderna. Namnet kommer här framför. Arkan. Arkan. Jag kallar dig för Arkan. Känns det bra? Ja. Jättefint. Hej Arkan. Hej. Hej. Vad hjälper du Oskar med? Hans inre styrka. Hans kraft. Hans välbefinnande. Hans ljus. Jättefint. Hur länge har du varit med Oskar? Sen han föddes. Sen han valde att komma hit och göra det arbetet han. Han redan nu utför, trots att han inte tror att han gör det. Kommer du fortsätta stanna vid Oskars sida? Han är min själs familj. Självklart. Vad fint. Så Arkan, vad har du för visdomsord, tips och råd du kan ge till Oskar här idag? Man måste lita på sig själv. Göra tre saker varje dag som han känner gör mening, är mening för honom i hans liv. Bli fast i sin jordning. Tona in till sin inre maskulina struktur. Gå framåt i sin sitt ljus, men också i sin kärleksfulla aggressivitet. Ta för sig. Veta att han är värd allt. Det är alla andra också. Men det är först när du själv väljer det som andra gör det också. Att hans inre krigare redan finns där, är redan aktiverad, och att han har känt honom. Att han kan säga mitt namn och att jag kommer bistå honom. Mm.
att varje ängel har ett namn med en kraft knuten till dem. Och namnet i sig är en intoning till den kraften. Jättefint. Har du någonting mer du vill säga till Oskar idag? Han kan visualisera ett ljus i sitt solarplexus och i sitt manipura. Han kan se hur det ljuset sprider sig över världen. Han kan låta det ljuset föra honom i alla de upptåg, i alla de upptåg han har. Fint. Ha en fasthet i sin rutin. Varje dag välja att sträva mot sin styrka. Och lita på att den är där. Och inte släppa frustrationen kring att den inte är där. För det är just det som håller den borta. Ljuset finns inom honom. Och i takt med att han tar vara på sig själv. Tar vara på sin sömn. På sin mat. På sina relationer. I takt med det så växer allt annat också. Hans kropp är som en manifestation av hans yttre verklighet också. Så när du tar väl hand om kroppen så tar du väl hand om det yttre också. Så du kan inte negligera en del och tro att du bara kan fokusera på andra. Det är en helhet. Men det finns ingen strävan. Det är ett naturligt varande i det. Jättefint. Har du någonting mer du vill säga till Oskar här då? Känn din kraft. Så ska du känna och se att alla andra gör det också. Se dig själv som en krigare, så ska du se att alla andra gör det också. Se dig själv som en ljuskämpe. Som redan har gått segrande ur den största striden. Så ska du se att alla andra gör det också. Fantastiskt. Har du något sista nu innan vi går vidare?
Kraften är naturlig och samma. Lyssnar han på detta? Eller snarare om han någon gång tappar fotfästet. Är det bara att gå tillbaka till det här? Eller kalla på mig, mitt namn, Arkan. Jag representerar alla de krafter vi har pratat om här nu. Om du inte har något mer att säga nu, Arkan, så får du gärna säga om det finns några fler guides. Någon mer guide som vill tala? Vad ska du då? Jag är nöjd, men det finns en till. Hur många guider har Oskar? 3. Då tackar vi dig och så zoomar vi ut från dig och så zoomar vi in på den andra guiden som vi pratar med Oskar idag. Hejsan. Hej. Hej. Vem har vi med oss nu? Vad heter du? Riva. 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 Mm. Trevligt att rakas. Vad hjälper du Oskar med? Hans kärlek till världen. Vad fint. Hans emotionella stabilitet och inre värderingar. Jag sa till Oskar innan vi började att han förmodligen kommer få kvantiling av mig i den här sessionen. Vi är redan inne på 3 timmar och 22 minuter på inspelningen. Är det meningen att han ska ha någon kvantiling idag? Ja. Ja. Och så säger du till när det är bra. Och så fortsätter vi neråt. Det är bra. Det är bra. Yes. Hela vägen. Just i det övre chakrat. Övre chakrat, jättebra. Och tredje ögat. Vad ska jag... Vad ska jag visualisera för att han som bäst ska kunna ta emot detta? Bara visualisera att han öppnar upp till ögat och tar emot påfyllnad av lila ljus. Och säg till när det är påfyllt. Det är påfyllt. Jättefint. Så den går ner till halschakrat. Om det behöver fyllas på någonting där så kan du visualisera blått ljus som fyller på. Se till när det är fyllt. Det är påfyllt. Jättebra. Så går vi ner till hjärtat vid hjärtchakrat. Rensa det som ska bort och fyller på med grönt ljus. Se till när du har fyllt på. Jag har fyllt på. Jättebra. Då går vi ner till solarplexus och fyller på med gult ljus. Nu är påfyllt. Jättebra. Och så går vi ner till sakralchakrat. Fyller på med orange ljus. Nu är påfyllt. Så går vi ner till
rotchakrat och fyller på med rött ljus. Det är påfyllt. Jättebra. Och de undre chakrarna kan vi fylla på med ljus. Samtliga under, nedre chakran under rotchakrat. Mm. Det är påfyllt. Jättebra. Och så kan vi fylla på samtliga övre chakran över kronchakrat. Fylla på. Det är påfyllt. Jättebra. Så kan vi rensa och fylla på auran med ljus. Den är påfylld. Jättebra. Då tackar jag dig, guiden. Tack. Riva. Och så kan vi zooma ut från dig. Så zoomar vi in på ärkeängel Rafael. Mm. Hej Rafael. Hej. Hej. Jag tänkte vi skulle köra en liten healing-session här med Oskar. Okej. Okay. Jag ber dig att assistera under tiden här. Yes. Och jag ber även att samtliga ärkeänglar som har möjlighet att assistera samt mästare att de också assisterar. Ja. Yeah. Yes, jättefint. Oh, vi börjar sola plexus. Om vi kikar ner i glaset igen. Hur mycket kvar i glaset nu? Tomt. Jättefint. Kan du hjälpa oss med att slänga ut glaset? Som man inte längre behöver. Det är bortslängt. Jättebra. Så här kring Rafael. Har du några sista ord att säga till Rafael? Till Oskar innan vi avslutar. Det är gjort. Det han inte kunde ta hand om tidigare själv. Mm. Jättefint. Betyder det att han inte behöver några fler såna här healing-sessioner? Ja. Jättefint. Nu zoomar vi ut från dig, Erkäng Rafael. Vi zoomar tillbaka in på Oskar. Oskar, känner du dig bra där du ligger? Ja. Jättebra. Vill jag att du bara ser att du öppnar upp ditt kronchakra ordentligt. Visualisera hur du öppnar upp som en stor tratt. Så ska jag fylla på med ljus från centralsolen. Alla tomrum som har skapats nu genom healingen. Mm. Och du bara öppnar upp. Och och ser du tar ner ljuset i hjärtat och sprider ut i hela kroppen. Oh.
Andas in ljuset. Se hur ljuset växer inom dig och blir större. Större för varje andetag. Och se hur du fylls på som en, som ett glas som fylls på uppifrån. Fyller på fötterna och hela vägen upp genom hela kroppen. Se sedan hur ditt ljus väller ut genom kronchakrat. Ut i din aura och fyller på hela din aura med ljus. Och du kommer tillbaka till här och nu i din takt. Du kan nu börja röra på kroppen. Och öppna ögonen när du känner att du är redo. Tjena. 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 Välkommen tillbaks. Tack. nice. Hur var det? Det var omtumlande. Ja. Mm. Förstår det. Det var djupt. Det var vegetativt. Ja, verkligen. Verkligen. Mm. Sen var det svårt att skilja på vad var jag och vad var någonting som kom igenom mig, men det kändes som det var bara någonting som kom igenom mig liksom. Mm. Grejen är att du är ju allt. Ja. Och det var allt som kom igenom dig. Mm. Så det är klart att det känns som du. Mm. För det är ju du. Mm. Det är bara utan ego som dömer. Mm. Det enda som står mellan oss och att veta allt, det är ju egot som dömer och som skapar den här doubt. Alltså, ja, tvivel. Tvivel, misstro, precis. Mm. Ja, när jag satte det åt sidan. Mm, verkligen. Grymt. Ja, wow. spännande. Oj. Några sista ord till kameran. Några sista ord till kameran. Just det. Jag har varit filmad hela tiden. Fascinerande. Mm. Och inspirerande. Mm. Tack. Ja, tack väl.